kommer till att vara bra. Kom, ska vi säga. Kom, ska vi säga. Ja, ni ville komma och besöka idag och se hur det ser ut. Det ska ni få göra idag. För just nu är det lugnt här inne. Alla monster och alla varelser ska vara inlåsta enligt vår vaktmästare. Så jag tänkte visa var runt. Får ni se hur det ser ut helt enkelt. Och som sagt, det är ingen fara. Han ska inte vara någon monster här. Är ni redo? Kom då. Ska vi se. Går vi hit och så här. Jag kommer in i vår sjukhusdel här. Ja, ska vi se här borta. Ja, här borta har vi vårt personalrum. Vi ska se här. Då ska du komma idag, sa du. Nej, igår. Idag, igår. Nej, och det var förr, igår. Igår sa jag att de ska komma in. Nej, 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 nej. Nu är de här. Så nej. Ja, men jag sa, nej. Har du låst in allihopa? Nej, jag klar. Inte klar. Inte klar. Inte klar. Nej. Inte klar, men. Nej. Eller får vi vara inte klar. Får vi vara försiktiga här. Inte. Försök hitta klar med låst in här. Alltså, jag måste bara se så clownen är verkligen är inlåst. Men ni kan fortsätta här. Så tittar jag efter det så länge. Det ska inte vara någon fara här i alla fall. Varsågoda. Kom här. Jag tror clownen håller sig borta. Jag såg honom precis på vilket sätt. Då har vi morfar, men han är helt infarlig. Bara att det stör honom, så han är helt infarlig. Ja. Och här har vi likvagnen. Den är väl använd också. Ja. Det är den. Fy gammal vagn det. Ja. Det brukar väl hända rätt mycket grejer, men just nu ska jag som sagt alla vara inlåsta. Nej, där var jag. Släktporträtten här, vet du. Lite spännande. Spännande karaktärer här. Här ska vi se. Nu kommer vi på hobbyvakten här. Torturkammaren. Är det mig här, ja? Vad bra. Så, nu ska vi se. Usch, jag hänger ut fortfarande. Stackar. Ja. Ja, det ska vi se. Ja, och efter torturkammaren har vi naturligtvis kyrkogården, och den är här då. Jättefungerad också. Alltså, där är du! Alltså, han har vi letat efter flera månader. Va? Har du varit här hela tiden? Hur har du överlevt? Alltså, familjen har letat efter mig. Frugan har ju dödförklarat dig. Han försvann här igår, sen har vi inte hittat den. Vad händer nu då? Har du hittat honom? Nej, vem?
Med clown? Nej, nej, det är mitt ansvar. Jag köper zombiedelar. Men det var rutetapp. Det var rutetapp. Jag är så trött. Nej, men alltså.